Och Rolf Lassgårds kärleksliv är även på agendan i Carina Bergfeldt, där den folkkära skådespelaren gästar på fredagen. I programmet får Rolf frågan om hur livet på den skånska landsbygden ter sig efter skilsmässan. Han svarar då att han stortrivs med att bo ute på landet, istället för att gå ut och jaga livet på nytt så tänkte jag att jag har ett litet lantställe, ett renoveringsobjekt, i Skåne. Och så har jag nära till min dotter och mina barnbarn så jag är inte ensam. Så att istället ta det lugnt och vänta in livet, säger Rolf. Artisten Oscar Sia, som också gästar fredagens program, frågar då hur grannsämjan är. Då ger Rolf ett svar som chockar alla. God grannsämja, mycket fina grannar har jag. Och i maj kommer storken, säger Rolf och ler. Den riktiga storken, tillägger Rolf snabbt och förtydligar att han syftar på de häckande storkarna i Skåne, inte familjetillökning. De andra gästerna blir märkbart chockade av Rolfs plötsliga framtidsbesked. Carina passar då på att leda in diskussionen på Rolfs nya kärlek, något som framkallar skratt bland de andra gästerna. Apropå storken, du är ju i en ny relation. Det var därför jag blev så förvirrad, säger hon och tillägger. Nu sitter du här och deklarerar i TV. Det var väldigt storslaget, fortsätter Carina varpå Rolf svarar nöjt. Jag har träffat någon som betyder väldigt mycket för mig och vi ska undersöka detta i fortsatt lugn och ro.